God morgon! Det är fredag den 13 idag. Jag är svintrött. Jag har sovit jättebra i natt. Alltså jag känner lite så, så mysig. Jag skulle bara kunna mysa hela dagen idag. Bara för att. Alltså jag, gud vad jag är trött. Jag har förberett så att jag kan fixa med pannkakor efter jag har ätit. Jag har inte duschat, så ursäkta att jag är lite så äcklig. Morgonen. Men jag förberett till pannkakor, dubbelsats. Jag ska steka all in efter jag har haft frukost. Och klockan är alldeles strax 20:09. Så jag ska bara ta mig en liten skål med yoghurt och cornflakes. Och sen ska jag steka all in helt enkelt. Och vispa ihop allting och liksom så här. Och sen får vi se vad dagen bär helt enkelt. Jag vill inte planera in någonting. Jag blir bara stressad av det i så fall. Ta det lite som det kommer. Jag får göra det helt enkelt. Vi ses senare. Klockan är alldeles strax 12:30. Jag har gjort lite pannkakor så jag har ätit. Jag öppnar upp min... diskmaskin här nu precis. Shit vad vet. Och sen har jag lagat. Jag tog av mig armbandsklockan för att inte kolla på tiden. Jag har legat när jag har lyssnat på lugn musik. Jag har jätteont i huvudet. Trött så tårarna rinner. Jag gråter inte. Men det är verkligen så att tårarna rinner. Jag vill ut. Men kroppen orkar inte. Jag vill bara sova. Och så det är liksom bara... Så tröttsamt. Alltså faktiskt så tröttsamt. Alltså. Nej. Jag vet inte om det blir en hemmadag. Alltså bokstavligen en hemmadag. Jag skulle vilja till. Vad heter den? Kjell & Kom. Nej. Vänta lite. Claes Olsson skulle jag vilja gå ner och titta i. Efter jag har handlat på apoteket. För det behövs göras först, det viktigast. Och handlingen är där pengar till. Så det är inga problem. Maten. Shit, jag måste göra matlista idag. Men mest att göra den nu efter jag har vloggat färdigt. Och sen. Jag har tittat på ett par hörlurar. Inte bluetooth. De är inte jättedyra. Det är med sladd, men jag vill ha så att jag kan höja och sänka istället för att ta upp telefonen. Jag använder ju nu iPhone-lurarna all in. Alltså verkligen all in. Mitt problem är att de kasar ut. De blir inte på plats. Jag vet inte vad jag ska göra för att få dem till att sitta på plats helt enkelt. Så jag tänkte att de liknar i iPhone-lurarna, men de sitter nu på ett annat sätt i örat. Så jag skulle kunna tänka mig kolla på dem, köpa dem och prova dem. Och man får ju lov att lämna tillbaka dem också om det inte fungerar helt enkelt. Det är jättebra med det. Och när jag var lite osäker på ett par andra hörlurar så säger jag han i affären, du får lov att lämna tillbaka. Så när jag använt dem... Ja, det får du. Garanti. Bara du har kvittot kvar så inga problem. Om allting ligger i som ska vara i den så får du lämna tillbaka. Det är inga problem. Wow! Jag vill handla där flera gånger. Yes, nej men jag ska faktiskt fixa med mattlistan nu. Jag ska faktiskt ge innan jag kollapsar. Och sen får vi se helt enkelt. Klockan är bara 12:30. Yes, yes. Tillbaka. Klockan är nu 10:30 på kvällen. Så det hände ingenting. Jag skulle lyssna på boken. Jag sätter telefonen vid sidan om för jag kände att jag vill inte ha hörlurar. Jag vill luta mig tillbaka i soffan halvliggandes och ligger och lyssnar på boken med snumrar. Till och från till den. Alltså under en timmes tid säkert. Jag kunde inte hålla ögonen öppna. Det gick inte. Hur jag än. Alltså tänkte liksom. Nu ska jag resa mig upp. Men kroppen existerade inte.
Alltså, oh my god. Som jag brukar, jag har nog kommenterat detta tidigare. Går jag i det nu när sommaren kommer liksom? Men jag tror faktiskt det är pollen som påverkar mig i något. Som gör mig trött. Och sen då tabletterna gör mig också väldigt trött överlag. Så jag ska till apoteket imorgon. Måste, vilket fall som jag måste ha fler pollentabletter. Pollen. Mot pollen. Och sen lite andra krimskramsar på. Vad heter det? Där. Oh my god, förlåt att jag där. Alltså jag har jätteproblem med bakgrunden. Fan, det är någonting som stör mig hela tiden. Men jag kollapsade i soffan i 1,5 till 2 timmar ungefär. Och sen gjorde jag inte mycket. Jag har ätit tacos till middag. Det var jättegott. Jag lyssnar ju på Flickan som lekte med elden lyssnar jag på nu. Jag förvirrar, det är 3 böcker. Jag säger oftast alltid fel, därför jag måste kolla vilken jag hör på nu. Och det är jättemycket. Jag har ju läst böckerna till en viss del. I och med att jag har ju dyslexi och sen inlärningssvårigheter. Så att jag har ju väldigt svårt att ta till mig text. Och sen är det bra att kunna lyssna. För då får man ändå en helhet på boken. Men det är ju så mycket. Jag kommer ju knappt inte ihåg vad jag har hört från förra boken. Allra första boken. Oh my god. Men i alla fall. Jag ska lyssna igenom böckerna. Sen ska jag ta bort kontot. Jag har till onsdag på mig. Jag vet inte hur många timmar jag har kvar på denna boken. Jag ska faktiskt kolla. Jag har lyssnat i 11 timmar någonting och har 9 timmar någonting kvar. Jag kommer inte ihåg exakt hur lång den var. Men det är på god väg. Alltså absolut, jag kommer nu sitta och lyssna på den imorgon bitti också. En liten stund, jag kanske startar upp den imorgon bitti innan jag stiger upp på morgonen kanske. Alltså jag kan inte sluta lyssna helt enkelt. Klockan är 10:30 nu. Alltså jag kollar inte klockan, men alltså herregud. Men sen ska jag ta bort kontot och ska börja läsa. För det är läsningen jag behöver. Jag har ju märkt att när jag gått in på Instagram och har översatt någonting som har stått på engelska och översatt till svenska. Och det har varit en... Alltså, ibland är det ju sådana romaner som det är helt sinnessjukt vad de har skrivit till den här bilden eller lilla videon eller någonting sånt. Men då har jag ändå märkt att liksom, gud vad jag läser bra. Och det är det ju för att jag läser böckerna på mitt sätt. Så jag måste ju hålla det kvar. För annars tappar jag ju igen. Så ja. Men jag vill ju ha. Luftslottet som sprängdes. Vill jag ha i mindre format i pocket. Jag kommer söka efter det på onsdag. Kommer fråga min kontaktperson om det. Och kan vi gå in på second hand. Jag tror inte det är några problem att gå in på second hand. Så och kolla efter den boken i ett litet format istället. Så jag har alla i små format. För att det blir lättare att ta med sig helt enkelt. Och jag kommer att lyssna igenom alla böckerna som sagt. Alla 3. Och den sista är ju på 24 timmar. Så ett helt dygn. Och det kommer nog ta mig ungefär 4 dagar i genomsnitt. Och lyssna igenom. Ungefär, det kan ta längre tid. Det kan det faktiskt göra, för det är ju ännu mer text, ännu mer information, ännu mer att man måste vara koncentrerad till. Men dagen har varit blåsig, den har varit jättefin. Tyvärr har jag inte kommit ut, jag ville ju jättegärna göra det. Men jag, som sagt, jag kom inte ur soffan. Varför ska jag då tvinga mig till någonting som bara blir fel istället? Och ja. Men i alla fall, jag ska gå och duscha och lägga mig nu, så vi ses imorgon igen.